stycken J111 inom 29 sekunder. Men ni verkar inte vilja skiljas alls. Nej, men vi tycker om varandra. har ni legat nära varandra hela vägen, eller? Från Karlsöna kan man väl säga. Ja, från Karlsöna på väg upp. Så vi släppte fatt om det, för du mässade oss och sa vänta på mig vid Karlsöna. Så vi drog av på gasen lite. Det fanns ett bleke där många... Ett ganska stort bleke. Saktade ner. Ni har ju legat väldigt långt fram. Jag tycker bägge två har liksom legat på topp hela vägen. CAG hade ju en väldigt fin start. Ja, nej, men vi har lärt oss att skärgården är bara all in. Och det var ju lite kul att knäppa den där V70 på näsan ett antal gånger. Hur såg er skärgårdsresa ut? Nej, men jag tyckte den flöt igenom. Så den gjorde. Och kom ut på havet och for ner mot Sandön. Så det... Du gick lite fortare. Ja, vi hade lite med bråttom i början. Mm. Hade ni några stillastående, alltså blev ni stillastående någonstans på olika ställen så att säga? Karlsöarna var väl det där det var, alltså det, vi hade ju fart, men det var inte helt stopp. Ja, det var aldrig helt stopp. Utanför Visby var det, eller ja, Visbybojen var ju riktigt seg som vanligt, kan man ju påpeka. Favoritbojen, ja. Eller hur? Ja. Ja, det blir 3 och 4 då som det ser ut just nu. Det är väl inte så illa. Nej, det får man vara glad för. Men vi har också en till J111 som är på väg in. Tysken. Vi får se. Men hur stor skillnad är det i era mätetal? Det är en viss skillnad. På oss är det ingen större skillnad. På oss är nästan ingen skillnad alls. Mm. Men det räckte ju tydligen. Ja. Vi har seglat många timmar. Ja, det har vi gjort. Ja, men det är härligt att se att ni ändå är så bra vänner, tycker jag. Ja. Tack så mycket. Tack.